Stadsteaterns styrelse i Malmö sa ja, tidningarna sa ja, alla ville ha Sara tillbaka. Och så kom denna comeback som blev en fantastisk succé. Det är sånt där som man ser på film. Det var tusentals människor som var utanför teatern, för det gick ju inte in med 2000. Och då, biljetterna såldes ut på rekordtid och det var en stämning som var otrolig. Då måste jag fråga Sara, hur kändes det då efter alla de här tysta åren? Det måste ha varit nervöst, naturligtvis. Nej, ja. Det var det väl, men det är lika nervöst nu för tiden. Så det var väl inte bara nervositet, men när succén var ett faktum så måste jag säga att jag tänkte, där fick ni. Det skönaste som livet gav, det gav det oss helt till skänks. Bravo Sara, där tystade du de självgoda belackarna. Och ni lyssnar väl på hela intervjun med oss, Sara på Zoom, söndagen den 19 maj klockan 18. Porträtt av en diva. Sara Leander berättar om sitt liv, sin karriär i Tyskland, de tysta åren och comebacken i Malmö 1949 för journalisterna Nils Rundgren och Nils Berman, inspelad några sommardagar ute på Lönö 1977. Är du medlem i Sara Leander-sällskapet? Ja, så inte. Då kan du bli det för 100 kronor per år. Det ger en massa förmåner och dessutom fri entré till Sara Leander-museet. För vi ses väl söndagen den 19 maj klockan 18. Sara på Zoom. Och natten som från himlen sängs, den har vi ju fått till skänk.